Jag ska... Jag ska dra och spela... LOL snart. Varför då? För de vill köra... så här team grej. Arranged ranked. Mm. Och det vill gärna jag också kör. Och man måste vara 5 personer och de är bara 4 så. Mm. Vad är det här tight om? Den la jag där. Nej. Jag har lagt en molten breastplate alltså. Den la jag där. Var kommer Hurtful Darklands från? Kan komma från Jakob. Vi går på sidan. Får. Hej, Lou är nästan död bara för att vi hade ett hand. Snabbare! Vad gör ni något? Hur mycket mana har du, Jakob? Jag har saker som ger mig mana nu, så då har jag 120. Ja. Eller alltså, hur mycket... Har du 120 för att den ger dig mana? Eller? Ja, bara för jag har saker som ger mig mana. Ja, jag har 120 och jag har inga saker som ger mig mana. Jag har 200. Ja, då behöver jag nog... Jag vet inte. Spänga upp mig, jag kommer inte. Nej, jag använder min laserpistol jävligt mycket. Så. Men jag vill börja med min jag har flower fight, så jag är 50 magic damage. Det känns bra. Så jag kan bara kasta någon gång. Så många. Det var en fisk. Vad mycket vatten det är. Jag märker det. Jag tycker vi gör så här. Först så att vi inte får mer vatten än. Stänger du in mig? Nej, men jag kommer ju komma in. Så slipper vi ta med allt vatten. Kör åt sidan bara. Fan, du är looking mycket i år nu. Vi ser här borta. Det är vatten överallt. Ja, jag märker det. Tär vi har så mycket liv att vi... Ja, ah, det är, om vi gräver under... Här, ni bara rakt ner. Jävlar. Jävlar vad snabbt. Ja, vi får nog passa oss här med bara. Okej, okay, där kommer nu ett spöke. Ha. Orm. Simma och ta luft. Jag tog luft precis. Vad är ni letar så? Inget, så jag bara bygger. Bygger ni? Ja, öppna inte för upp mycket. Här finns rustning. Och sen ska vi mot andra hållet, jag ser en guldkista åt andra hållet. Ja, guldkista där uppe är väldigt bra saker. Det är lugnt, vi kan ta och skyffla vatten.
Så jag tar i kistan. Var det någonting i kistan? Det ska jag kolla här. Det var en Hermes boots och sen var det pilar. Inget speciellt. Mm. Okej, det kommer komma en rustning ner här nu. Vi ras. Ah. Ja, ah, men jag drar då. Jag måste. Mm. Måste. Ja, men. Hejdå. Hejdå. Pissa sig. Ska vi sluta då, kör? Ja, det är väl. Det behöver vi inte. Det är ni gör så mycket som man påverkar historien ändå, om man säger. Tänk om vi hittar något jävligt grymt. Nej, ni menar så ni drunknar då. Vi drunknar på ett trevligt sätt. Nej. Vad säger jag? Ja, hejdå. Hejdå. Har du andra hållet? Det här är... Vad synd. Okej, vi kanske kan... ja. Skulle han. Ja, du kan väl se hela vägen så här. Ja, så bra. Woo! Ja, oh, precis. Så. Nej. Så. Okej. Ja, ah, där på sidan finns också. Måste. Hör du också det ibland som låter? Var? Måste bara... Nej. Jag hör det ibland när jag... När jag spelar här. Oh, vin och allting här nedanför. Så ja. Fortsätter vi gräva neråt här så... Stopp! Där! Kolla där hur mycket vi kan... Där kommer... ett huvud. Här kommer sand också. Vad bra till sanden. Ser du bakgrunden? Den är helt konstig. Ja, jag tycker också det. Jag för mig den var så. Jag går långsamt nu varför vi är i vattnet. Plus att vi ser ingenting. Det är sant. Ah, luft. Här faller det säkert till vår död. På den. Ah, vi gräver ner här. Vänta, upp här lite grann först. Här. Och så säger jag stopp! En kista. Det var inget speciellt i den. Pilar och allt sådana grejer också. Ja, kollar du i kistan? Ja. Men det finns, det finns ju grejer i den så du kan inte slå så. Va? Tog jag inte upp allt? Nej, det var en gills potion du inte upp. Ja, men jag förstörde ju den nu. Ja, jag tog upp den. Jaha. Den gör att man kan andas, eller man andas vatten istället för luft. Vad sa du? Man andas vatten istället för luft. Men det är ju bra om man gräver. Ja, fast så fort det här vattnet försvinner någonstans så kan du inte andas. Ja, då byter man ju bara om igen. Men du kan få en sån då. Jag, det var... Oj! Jag dör! Ah. Okej, okay, du kan få en, vänta. Så. Fast jag har den råkat om. Potion! Jaha, jag trodde du menade en sån där. Det var... Nej, annat. Så nu måste jag stå här nere i 2 minuter.
Okej, men jag kan komma här då. Ja, jag bara kollar lite grann här. Ja, men vänta, jag kan ta den också, så kan vi stå. Ja, så kan vi gräva här. Fort då, för att min är slår slut. Jaha. Det är din. Okej, nu kommer en tappa. Nej, jo, vattnet kommer åka iväg. Nej, vi får inte gå ner då. Eller jo, det finns vatten där nere så vi kan komma och överleva. Vi bara gå hit. Åh, en kista där borta. Vi tar den. Vänta, kolla bara. Oj. Vad jävla mycket vatten det går. Jag vill ha den kista. Det är lugnt. Jag bara står här i vattnet lite och förfriskar mig. Jag kan göra så här. Så kommer mycket mer vatten åt ditt håll. Det spelar ingen roll så mycket. Du har väl inte den kvar? Eller hur långt? Jo, 2 sekunder. Ja, nu börjar jag drunkna sig. Nu är det bra. Ja. Nej. Hjälp mig att döda de här sakerna. Men dör inte du nu. Hoppa ner vattnet. Så, nu är den borta. Ja. Vad var det sista? Det var... Hermit's Boots. Och så var det... Gravity Potion. Och sen... Massa... Pilar. Använder du pilar? Ja, jag gör ju nu. Oj. Men! Sluta det. Bara en liten... Får du alla mina pilar? Kan jag använda pilar med den? Åh, jävlar! Det var speciella pilar jag hade. Fyrverkeripilar. Första bara såhär shotgun. Nu frågar jag vilket håll vi ska... Ja, vi går mot ditt håll där du står. Jag tyckte det var kul att andas vatten. Konstigt att de kan åka på land. Okej, nu kommer en sån där pilbågesman. Nu manglar han. Du bara gräver rakt ner här. Ja. Nu kommer något här. Nej, vi tog den med borrarna. Fan vad mycket sånt här vi hittar egentligen. Mm, just kobolt också. Egentligen har vi ingen användning för det här, men... Någonting att säga. Perfekt in i håret.
Brukar man inte komma till lava i djungeln någon gång? Jo. Jag kan inte använda mina grejer. Är det längre ner man måste då, eller vad? Jag kommer inte ihåg hur det var. Eller var det bara att vi gick åt sidan? Längre ner. Mm. Då fortsätter vi längre ner. Nej, vänta, så. Vi gick igenom den, va? Samma sak med dem, vi bara dör och jävlar. Kolla bara vad det är. Har vi material här också? Men det här gillar inte sånt. Det är sånt som vi gjorde vår rustning av nu. Det är koppar. Eller? Nej. Är det mithrid? Ja. Ja, jag tycker det är så värst som koppar. Ja, det är mithrid. Okej, så. Jag ska bara ta potion. Så. Gräva ner längre inåt, tror jag. Någonstans. Här någonstans. Oj, vatten. Då går vi framåt. Och neråt nu. Men jag fan kastar den. Jävlar snabbt. Så extremt snabbt. Så jävla effektivt. Ja. Vi märkte dess av att det var sån här år. Alltså den gick igenom det som smör. Wow! Det var ganska långt drop där. Sen kom det bara lava under. Vi skulle ändå klarat oss att hoppa upp här. Jo, det skulle vi. En kista. Yeah. Men Mimika, varför tänkte jag inte på det? Den stod på kanten. Stod på kanten? Ja, den stod på kanten, så varför tänkte jag, en kista. Tänkte jag ta den. Ja, men vi går ner dit och tar vi mimiken. Fast vi dödar de här omkring först. Whoop. Nu. Båda fullt image, right? Ja. Ja, jag kastar bort saker så jag inte kommer att använda här. Vad är det? Quick Star Club? Plus 4. Alltså jag tar och kastar ut sån här. Akta! Så. Det är lite sånt. Kanske... Kobolt. Jo, oh, om vi har någon annan för det. Mm. Så tar du det. Ja. Så fortsätter vi här så. Wow. Vad mycket det kom fram här.
Och här var det var här vi grävde ner ju. Ja. Så gräver ni här då. Och där. Ja, det var inte långt att börja gräva för att komma ner. Fan vad mycket hjärtan vi hittar egentligen. Mm. Det är synd att vi inte har någon användning för dem. Ja, det skulle vara bra om man kunde göra någonting med. Du är som en shotgun. Mm.